Niclasen, Lichipper, Chavushtinja, hur upplever du distan där? Ja, det är en dyster först och främst en öle chill över, men det är ju för båda parter. Annars alltid att vi är släkt klart uppgåvan där och ta mest distan för okra vi kommer faktiskt alla tiden. Det plejer vara ett öliga gott lite att spela här i Sarpsborg. Vad är det som går galt i det? Vi är li och vi är 100% klart att vi spela och det var så shit där och jag vet inte alltså. Och det är en katastrofal insats så akkurat som det. Kan säga jag och Martin Olsson vet inte om hålla sig någon för en vända gång. Han var sån blöjer och han började kunna räna kämpa mer och ta helt vi började så att lysen för ut men ta dela ekla kött efter så jag vet inte vad jag ska säga alltså nästan alla så att insatsen där. Helt då var en uppborren seger till Streymur där. Ja, det var det helt säkert. Det var näkt mål klara vid så tar finga ett mål också tillja som ger tar ordet tryck på och ja, det tar helt säkert upp. Nu börjar det vara så löst att det manglar stig och hvis det skulle klara ambitionerna som var med där ute i början av Arnon. Vad är det att göra nu framöver? Vi må bara förutsätta träningsbanan och arbeta hårt och det är först upp toppen än och detta var en distraction så vi var inte missmöte så vi tar gott med den.